Du vill ha med? Du hala, Ja. Har jag stadig mindre pengar än Arne mött Bowser? Du har ju touch min Fucking terrorista mig då. tjej min. Jag fick en Bowser coin. Nej, du. Säg min det då. Det var inte. Jag fick en Bowser pengar. Så it's all good. Hon är så mycket. Minst. Wow. Fuck you, Andreas. Fuck you. Hon försöker betala med det. Betala. Let's see. Men snacka pengarna, eller? Crack Bob. Hittar block och först upp någon lock shit. Yeah. Men nu är det rätt så. Ja, man får gärna bara. Fan, check ner. Bullshit, det spel nu. Hej, tog jag inte block. Så jag får jail där. Jag vet inte om... Hon öppnade Det blåa nu, eller? Ja, jag hade det. Så då klarar jag Bra flytt. Det är 1, 2, 3... Nej, är det inte ner? Ja, det är inte Oh shit, det är sant som det nu. Jag måste fucka det över det, svär. Oj, tack för det, Larry. Och vi stod också, okej Larry, så också. Ja, hon betalade för att jag skulle vara med. Nej, jag som missade shit när jag bossar. Det där vi går. Positivt och negativt där. Kanske först då Bowser Revolution och fucka mig över att nu. Det är det. Fuck off, man. Jag spelar. Face. Fucking face. Fuck shit, man! Look at that shit! Wow. Look at that shit! Destiny. Fuck those! Okej, jag lät dem bara hoppa ifall jag stjäl alla pengar från Så akla pengar kör här. Fun. Shit, man. Här är ju bara så nu. Nej. Ah, fuck off. Bowsers. Well, there is a slight chance. Ska tajma där? Kan man där? Nej, heter kan vi inte. Oh yes. Du tycker det är fint Vegas nu. Just time. What a price list. Oh shit. Oh god. Oh no. Oh god. Oh damn. Oh shit. Utan minst kan ni missa tredje. Du fan missar några pengar med det där då. Hoppas man. Ah, för fuck's sake. Lyckas med den gör nu. Got the government there. If we're sure. Got the government. Fucking the man. Bowser government there. Bowser High Group är Treasury. the man. Så vi får börja mot Bowser så är det Fight the Power. Fight the power. Du säger det sådär alltså. Okej, hur fungerar det här? Ja, Esper. Vi ska köra det Esper med underspel. Freaking bullets. Oh fuck so. Okej, det är bara en knött du brukar alla köta. Oh shit. Don't you dare. No. Nej. Fuck you Esper! Fuck you! Vilket spel. Oh. Oops. Jag kan köpa lögn, ne? Jag ser ju kvar vinter nu. Oj. Vilket spel det? Väl räknar vi. Nej! Väl räknar vi. Klapp. Jag var sarkastisk. Han är ju så kastisk. Nice try. Så rakt in när han kom samma Kan man inte måste gå till? Jag måste gå till rummet. Jag passar. Spelet är så fucking dumb. Så riktigt att det Kan du ge dig Rush? Vad ska vi göra? Hoppa alltså. Jaha! Destra banden och bara. Started from the bottom. Now I'm here. No, I'm still on the bottom, but you know. It's slightly above. Ska vi se åker för till på den. Oh yeah. Jag vet ganska ska vi köra på den också. Ha? Så. Kat, nu lever vi Akkurat. Richest man in the world. Richest man in the world. Som är en dinosaurie. Han identifierar sig själv som never. I'm not a dinosaur. I'm a man. A businessman. Mansor. Nej. There you go, man. No. Hur ser man? Man ska få bo i Varför vänta. uppe? Yeah. Back to the side. Back to the 80s.
Mr. 30 kronor. Mr. 5 Fuck, jag vill skjuta. Ni fick stadigt stöcken. Oh, goodbye. Fucking Cracker Joe. You are the weakest link. Cracker Jones? Goodbye. Joe Simon. Ja. Jones är bäst. Kanske när det är Joe Jones. Fuck, jag lankar. Kom upp för en karaktär som heter Joe Jones. Joe Jones? Joe Jones. Yeah, som JoJo's by Joe Jones. Nej. Good fucking man. I'm trying to take the lead. Men kan vi Simon? Kan han vara så här? 1 and the 2 and the 3 and the 4 and the... Take the lead! Take it a lead! Not the rich man anymore. Summon the rich man. Men Cat är pengar värt det visst vi kör stjärnor. Så om att det är vinsten tänker jag. Så det showt han ner. Hopes and dreams. Ja. Alltså han är byggt till att tala det. Det var han inte. Ja, han är inte scientist så det här blir med. Alla scientists vi har skått när han dör ju. Ja, men han var ju en appa at scientist. Let's go slow. Okay, Let's go. En dumb shit. Yeah. Jag får inte tänka så Rickard, du ska bara köra för lunch. Jag minns Slappa av man. då gick jag ju lunch shit Jag minns att det är spel in real life that were awesome. Oh yeah. Nej! No, jag långt tant med så lever Vi ser inte på jobb. Ja. Men jag fucking tappade. Ja, tekan. Det är helt då, men han stäcker. Så du tyckte att Cora och kött hade i micken och sånt där. Ja, jag är nog säkert här det. Det är saker jag gör. Men jag fucking runt och fram. Hur passar kroppen in i bilen? Hur är Vincent en scientist? Det är faktiskt en god spurning. Han är en scientist. Ja, men Hur hur ser en scientist? Han blir klokare upp jag mannen. Han blev född i mannen. Yeah, that's a valid argument. Georgia, är det scientist? Alltså, kom upp i det och tagit fucking apple på mannen. Och fucking tränat det var scientist. Levi, vad ska du vara? Scientist. Oh shit. Hallå. Hej. Skicka till gröna. Så absolut det alltså upp 8 till touch. Yeah. Så kan jag ta kolla så gorilla en Donkey Kong eller rampe eller Winston. Hur det här var. Well, Tassbeskott. han dejer fucking saker. Men där var cool tog att batten då, men hur så fuck that batten ner. Esper. Så vi är inte lead logger. Come on man. Jag vet inte. The richest man alive man. Okay. If you insist. Oh, you must no. Oh yes. If you insist. Jag rugas. Fuck off. Så tekniskt sett. Vill du ställa stök nu? Jag har inte alla för Esper, men du insisterar. It seems. Fuck man. Jag tror du ställer pengar från mig. Det är för ner våt honom så det är ändå det där. Oh. It'll still be a long time. Poorest man alive. All the effort. Fucking shifted that guy. Yeah. So pedal power! Find the power! No! Again! Find the power. Det är alltså. God damn it. Pedal power! Yeah, it's hard. Fuck snackar de med snö? Jag vet inte. Ah. Jag vet inte. Chess, find the cool. Så tätt att se. Du bara... Så inte där han ger. Du säger att det är fast så snöjtigt. Nej, jag ser på hur jag the real life. Som man Så gör. kan det bruk för att läsa knappt. Swifty swap. Fuck it. Skelett. Nej, gäller. It's like jag har spelat. Yeah, I don't know. Upp till back. Shit, my kvar. Vilket är appen då? Fucking weird and shit. Where the fuck is it? Han så förvirrad! Han så förvirrad! Låt oss beskåta. Det känns inte! Finish! Så kvi hej är såna gånger möjliga hoppa och slåa och slamma. Alltså style points. Det bästa är vi bara hoppa ut av banan.
Fight the power! Fight the Don't tell me what to do! power! I'm my own man! I'm a scientist. Oh, I don't know. Come on. Som kanske har all the monies in the world. This is a backup plant. Oh. So boring. Fuck är det där? Ah shit. So boring. Do do. Oh fucking. Oh amazing. Alright, first choice. Fucking Bowser. God damn it. Ja, visst då. Hur blir man så ärlig till att sitta upp? Ugh. Aliboy. Vagatunje. Ja, jag var så. Vagatunje. Agaton, jag skriver medan körer. Oh my god. Fight the power. Fight the power. Fight the power. Fuck off, it's the 4 years. Be glad they do it. Let me That's just do right. it! Smash. Yeah! The best intense memory. Pussy spell ever. Memory nära this. Richest man again. Richest man again. Fight the power. Jag fucking tog det. Jag vet inte, men mitt EU-buggar där helvete. Mr. Christmas. Ah shit, det dog. Uh-oh. Fick spelprodukt. Uh-oh. Kanske. Spaghettios. Spaghettios. Ah, jag är Lots på of det. biscuits. Are you ready? Are you ready? Ah shit, det var ju Rick's man I think. Richest man! Richest man alive! Yeah, men to a loser. Ah nej, jag sprang Thomas var Richie Steiner. In the club. Richest in the club. Nej! Jag bara... Ännu Åh, marigare. här hatar jag det. Jag tror jag så illa. Det är så nämnt. Jag heter... Jag är alltid misjudging with hopp. Och sparsk. Snapshot for some... Oh shit. Fucking face has burnt. Man ska skunta sig som mig. Man har gjort en touchskund. How the fuck did you do that? Jag heter Graham. Hur fungerar det spelet? Du ska inte stå och Jag ska stanna. inte slå störande. Så hoppar jag. Och jag har alltid att i slide mian i ferromarna. Men man stäcker i luften utan att slä. Du ska boja till så försnirrat det som är. Ja, det är Du ska det så fucking jag helt att hvis jag börjar slå åt han så får jag räka du har mena för ni slå mena för Vadå? men man stäcker i luften och känns inte tror jag blir. Visst du tänker här? Ja. Shit, Slightly richer than they were. Det är så bullshit. Om hon är easy så konstigt med sin skrivbok. It's not the fucking Hon är bullshit. visst very snarare easy. Hon tog för alla väl taktik. Someone, get back someone. Get back to us. Kom nu, vi ska samla mål där. Give me your crumbs! Crumbs! Give me your Big ass crumbs. flowers. Oh shit. Give me the crummies. Yeah, chromies, let's go! It was perfect där. Vi ska få bara... Kan fucking inklägga där? Jag vet inte det då. Få bara damm det här. Jag vet inte hur jag går färdig. Oh, Chromies! Crummies! Chromies! Nej, du väckte. Chromies! är det bullshit? Det är inte det då. Jag lever så för att pengar som är så högt. Så stilt. Ja, det är allt alltså. Jag sa att jag ska fuck där var. Ja. Snack fuck it.